1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Nu ska vi testa glass! Glass! Okej, okay. Och glassen vi testar är ju liksom sockerfri glass. Förutom den här från Oatly, men den är mjölkfri. Nix. Det är ganska stor förpackning, eller hur? Ganska stor. 425 gram. Det finns ju fyra smaker. Mm. Vad är det här för smak? Gräddkola med choklad. Okej. Okay. Smaka. Sked. Jag tycker vi har en krämig konsistens. Ja. Smakar som någonting från när jag var liten. Mm. Smakar lite, gräddkola. Lite alkohol. Ja. Eller liksom... Jag fattar vad du menar. Gud, vi kan inte äta så mycket. Kolla hur mycket glass vi ska äta. Gammeldags vanilj. Har du... Jag har... Oh my god! Jag fick lite socker cravings igår. Funny because there's no socker i den. Ja, eller hur? Okej. Ska vi prova den? Den är också väldigt annorlunda konsistens. Då har du redan smakat den här. Mm. Alltså, men inte så här perfekt tempad. Den är lite så här seg. Mm. Eller hur? Men det är okej. Okay. Ja. Ja. Då är vi fel på den här. Eller? Nej. Men, jag kan ha en vattendoppar grej här till, till skedarna. Det känns ganska sunkigt om vi ska doppa den. Många. Men vadå? Okej, okay, chokladen. Choklad. Den har du också ätit av. Den har jag också ätit av. Den är okej. Okej, okay, då provar vi. Oj, vilken annorlunda konsistens. Ja. Det här är också som typ ett mos som är fryst. Mm. Det liksom, när man drar i den så liksom blir det inte en bra, jag vet inte om, jag kan, om ni kan se, men det liksom blir sekt. Det blir liksom ingen... Fast alltså, om man låter den smälta lite så, så blir den här är nog lite för frys fortfarande. Men vad sa vi om den här? Vi tyckte att den här borde ha lite mer choklad. Ja, den saknar lite chokladsmak. Det är bara att det är så här, den är safe choklad. Det är lite som mjölkchokladglass typ. Ja, men typ att ha lite kakonibs på, vad tror du? Hittills så tycker jag att Nix var bra. Men citrondröm med hallon, det här har inte smakat. Jag gillar ju alltså citron, det tycker jag är fett nice. Och kolla här, den ser jättefin ut. Så väldigt snygg liksom. Jag gillar inte citron. Så... Alltså väldigt många ingredienser. Alltså överlag liksom, tycker jag. Om man nu ska vara sån. Okej, så nu vill man få med lite hallon här liksom. Nej, det här var inte alls god. Jag gillar inte citron, sorry. Det här är väldigt subjektivt. Så... Mm. Men om man gillar citron, glass. Tänk typ med lakris. Och det gillar jag inte heller. Nej, men... Så nu ska vi testa, vad ska vi testa nu? Ska vi testa de här veganska? Jag skulle vilja testa den här från Frill. Den här är... vänta, jag måste visa själva björnen. Den är så söt. Den är ju, det är ju som fryst smoothie. Mm. Vegansk och glutenfri. Står det på. Den innehåller typ vatten, grönsaker, dadlar, juice, mango och lite allt möjligt. Så att den här grönsaker, stod det grönsaker? Ja, det grönsaker. Stod inte, det stod inte vilka grönsaker. 14%. Spenat, selleri, avokado och basilika. Okej, okay, okej. Okay. Gulgrön typ. Matchar tapeterna. Ja, verkligen. Ja, ska vi testa den här då? Oh, jag gillar konsistensen. Vad tycker du? Den är lite så här som sorbet. Ja, den är sorbetaktig. Väldigt sorbetaktig. Det här var liksom något helt annat. Mm. Vet du, det finns en så här, ett te som heter mate, yerba mate, som kommer från Argentina, som är jättehög så här typ koffeinhalt. Mm. Det smakar så här. Det här smakar grönt te. Ja. Men alltså, jag tycker den var väldigt angenäm. Mm. Eller hur? Den var fresh. Fresh. Frill. Här finns en till frill. Bursting berries. Den här ser jag också fram emot att testa. Den här var nice. Den här är ju, den är inte sötad med socker. Vad är den sötad? Ja, det är dadlarna. Det är dadlarna som innehåller socker. Dadlar, banan, ananas. Alltså, det är liksom... frukt och sånt där. Men kan man äta alltså sån socker också? Det får man käka.
Men Alvaro, han tänker bara att alla äter LCHF, men det finns ju också många människor som inte äter LCHF, som kanske äter paleo, och då äter man ju typ frukt och grönsaker och så. Okej. Okay. Eller frukt liksom och dadlar och sånt där. Det är legit socker liksom. Ja, inom paleo. Men okay, den här är ju ingenting för kanske strikt LCHF. Men okay, om man vill vara lite mjölkfri så är den ju skitnice. Mm. Den smakar väldigt mycket björnbär. Mm. Smakar drottningsylt. Ja. Faktiskt. Men den det heter ju också Bursting Berries. Bursting Berries. Alltså den är lite som så här nice cream. Du vet, bananglass. Nice cream. Så bananglass. Jaha. Mm. Mm. Men om inte jag hade liksom hunnit göra glass, då hade jag typ kunnat göra den här, köpa den här till Draco, så hade jag kunnat hälta upp den och så bara, jag har gjort glass till det, älskling. Jag tycker den här var alltså jättegod. Ja. I really like, eller hur? Man skulle kunna göra dem själv. Ja. Alltså så. Men om man typ är på en picknick och behöver köpa någonting liksom lite fräscht och gott, då skulle jag köpa den. Nästa glass. Den här, någon liknande tyckte min syster att vi skulle prova. Den här kommer från Nio och heter Salty Caramel. Den här glassen tror jag inte att jag tycker så bra om. Varför då? Jag tror att den innehåller sötningsmedel som jag inte gillar. Ja, precis. Aspartam. Mm, aspartam. Alltså den här tycker jag liksom är sämst innehåll. Vad fan är aspartam? Det låter fett giftigt. Det låter som någonting man så här bekämpar eld med. Ja, men det är någonting som jag aldrig liksom inkluderar i min vardagliga diet. Och jag skulle faktiskt aldrig köpa den här eftersom den innehåller det. Men det är många som säger att den här är jättegod. Mm. Och om man äter sötningsmedel så tänker jag att vi kan åtminstone ha en åsikt om den här. Ja. Alltså om den här. Ja, sådär. Jag ja, skulle inte köpa den, men vi kan ju prova. Oops. Oj, hoppsan. Oops. Oj, hoppsan. Ja, jag ska... Jättekonstig konsistens. Ja, den smakar sockervadd. Känner du att den smakar sockervadd? Den här tycker jag inte alls om. Den är jättesöt. Den var flummig. Ja, men okej, men så här, mot slutet så kommer det så här typ crème brûlée smak. Men fy, alltså den här tycker jag var riktigt, riktigt ruggig alltså. Alltså vad är, liksom en fetthinna i munnen. Mm. Måste jag, kolla. Jättekonstig glass. Mm. Ingen bra ingen bra konsistens. Men... Och här är någon, alltså kolla, det är någon så här karamell. Ja, där är karamellen. Nej, fy, alltså det här var inte... Alltså den var okej. Nej, men det här tycker jag, alltså det här var det värsta jag smakat länge, alltså. Den får Jarko. Ja, den där får någon annan. Här då? Det här är alla tre veganska glassar. Mm. Och den här är min favorit, alltså den här brukar vi köpa, och den här kostar typ 80 spänn. 80 spänn! 80 spänn! Sen är det agave, och det är inte jag så förtjust i. Men som glass så tycker jag den här är... Är det inte legit med agave? Agavesirap innehåller ju alltså 90% fruktos. Okej. Okay. Det är liksom mer... Alltså det är 40% mer än i vanligt socker. Och det är ju liksom fruktosen man vill undvika i socker. Mm-hmm. Så agave är inte bra. Men vegan. Mm. Lite vanilj, men alltså, det är mer kokosnöt. Mm. Det är så här... 40 av 40 från mig. Okej, okay, men alltså... Den här kommer från Lily och Hanna. Och den här består av, den är också vegansk. Och den innehåller cashewnötter och sirap av nektar från kokosblomma och så vidare. Och det finns ju olika smaker, och den här smakar fudge truffle heaven. Det smakar typ alkohol också. Så. Ja, faktiskt. Men man ska inte glömma att choklad är en fermenterad frukt liksom. Ja, exakt. Men så här smulig. Mm. Lite annorlunda konsistens. Alltså om man tänker så här GB-glass. Ja, nej, den är inte så här krämig och fin. Nej, den är lite mer torr. Alltså, det typ kan ramla ut bitar. Ja, nej, men den är torr. Fan, den är... Alltså, jag tycker alla deras glassar, de här Lily och hennes, är torra glass. Alltså, de är torra. Ja, lite torrare i konsistensen.
Jag vet inte vad man ska göra åt det. Nej, typ så här, mixa. Alltså kanske de skulle blanda, göra en fusion med den där kokosnötsglassen. Nej, inte paja någonting så vackert och fint. Okej. Okay. Ja, och det här är Oatlys havreglass. Den här är typ den billigaste glassen som jag har köpt. Ja, oh, nice. Den kostar ju typ 20 spänn eller någonting. Soft. Och den här är med jordgubbar. Börjar du hoppa? Va? Får du sockerkick? Jag vet inte, bara för att jag börjar hålla på så här. Ja. Kanske. Den här innehåller ju liksom fullhärdad kokos- och rapsolja. Alltså fullhärdade fetter är ju inte bra. Vad betyder fullhärdad? Det betyder att de är väldigt processade. Aha. Den innehåller vanligt socker också, samt glukossyra. Okej, så vi borde typ inte äta den här egentligen. Alltså jag skulle aldrig köpa den här. Jag kan göra det, det är ett omdöme om den här glassen. Men alltså jag kommer ju äta den, okay. Men jag skulle inte köpa den här. Jag tycker att det finns bättre innehåll. God. Gott att det var såhär jordgubbs. Det är jättemycket jordgubbssmak. Smakar riktig jordgubb. Mm. Innehållet på är ju ett stort minus för den här i alla fall. Åh, vad mycket glass vi har kvar. Okej, det här är också hur uttalar man det här? Low high low. Low high low. Low high low. Low high low. Eller low high low eller någonting. Det fanns jättemånga olika smaker, men jag kan ju inte köpa. Alltså jag har bara tre små lådor i frysen. Så att vi köpte den här med banana split och vad är det i den här? Strawberry white. Strawberry white. Och den här innehåller ju då sötningsmedel också. Den innehåller fruktsocker och druvsocker. Laktitol. Wow. Jag vet inte. Hur många carbs innehåller den här egentligen? 9,2 gram per 100 gram. Det är ändå inte så mycket. Och så. Vad står det? Och här säger, choose your low high low time as a healthy snack before after workout. Instead of regular ice cream or frozen yogurt. Low carb, high protein, low fat. Okej, vad det betyder? Ja. Jaha! Alltså low, high, low. Ja, ja! Ja! Fett fyndigt! Vi kunde inte ens veta, vi fattade inte ens det. Oh, jag tycker den har jättegod konsistens. Mm, den var nice. Den smakar lite varm mat. Men det är lite banan. Liksom fake banan sådär. Mm. Men det är nog banan. Chokladen var inte så jättegod. Känner du den? Mm, ja, okej. Okay. Vi ska prova den här. Oh, kolla. Det är liksom ett krisp. Det är ett täcke. Det är strawberry liksom, white. Som Magnum. Jag antar att det där white är liksom vit choklad. Det här smakar riktigt så här fake jordgubb. Ja, oh, det var det jag tänkte säga. Jag bara, what? Ja, men liksom, när man tänker så här jordgubbsglass, GB-glass. Ja. Så här smakar det. Lite söt, kanske. Mm. Eller så börjar det komma så här. Oh, alltså, min tunga håller på att krulla sig. Mm, men alltså, jättegod. Jättegoda. Bara två, jättegoda. Jättegoda. Mm. Ska vi testa den här Breyers, eller Breyers. Och... cookies and cream. Jag tror att det är den som innehåller gluten. De andra innehåller inte gluten. Nej. Men jag är lite sugen på att testa den här. Och det här står att det är 350 high protein. Och sen innehåller liksom varje bägare typ 300 kalorier. Eller något liknande. Den är sötad med erytritol. Innehåller även maltodextrin. Socker. Den innehåller socker. Maltodextrin, är inte det typ druvsocker? Man kan framställa maltodextrin på lite olika sätt. Men kolla här. Den här ser ändå alltså ut som glass. Kolla, Alvaro. Ja, den här ser ut som glass. Det här är första. Det är vanilj. Tror du det här smakar vanilj? Mm. Mm. Det här smakar riktig vanilj. Wow, alltså den här med jordgubbar. Boom. Typ, alltså vanilj. Ja. Det bara fortsätter och så att det växer nästan i munnen. På ett bra sätt. Mm. Den här var riktigt jävla nice. Ja, faktiskt. Fortfarande lite för hård. Om man tinner i kylen, då
Då smälter den inte så starkt vid sidorna liksom. Just det. Då bara blir den liksom lite så tampig. Men den här är inte ekologisk. Och det är inte den här heller. Vi har ju testat några som är ekologiska. Oj, de här börjar bli lite... Abos, Breish, you have to wait. Ja, vi måste... Breish klarar sig. Ja, de klarar sig för de är lite hårda. Så vi måste ta de här nu. Okej, okay. De här är ju fett nice. De här ser fett add nice. Add ice cream. Och de här är 40 gram protein. No added sugar. No added sugar? Det gillar jag. Det tycker jag är bra, Alvaro. Det är bra. Den här är alltså polkasmak. Och min mamma gjorde polkaglass när jag var liten. Det var typ värsta drömmen när hon gjorde det. Mm. Alltså det här smaken som när mamma gjorde polkaglass. Alltså i smaken. Väldigt god. Alltså bara för det här är minnen för mig. Ja, ah, okej. Okay. Jag fattar. Do it. Oj. Den här ser ungefär... Oh, luktar vad gott den luktar. Faktiskt, vad var det för någonting? Jordgubbe? Åh, den luktar jättegott. Var jordgubbe? Nej, raspberry chocolate. Raspberry white chocolate crisp. Åh, det är fint, vi har två stycken av den. Nice. Åh, det är två. Ska vi öppna varsin? Nej, vad fan. Nej, det är onödigt. Smaka tuggummi. Smaka tuggummi. Nej. Vad var det? Polka? Nej, visst, polka. Det smakar nästan ingenting. Nej, den smakar väldigt lite. Den luktar mer än vad den smakar. Men tjej, bara... Nu vet jag. Bara... Nej. Nej. Den där var faktiskt inte... Var är det stoppat med? Där, i botten. Oj, i botten? Ja. Oj, men ska man liksom äta hela... Ja, man ska... Där liksom... är lite smaklöst där uppe. Ja. Och det känns lite konstigt att man ska behöva blanda ihop allting. Alltså, ja. Själv. Att man måste massakera hela... Det här, I knew. Nej, det här är cookie dough. Och den kan du inte äta? Jo, faktiskt, för den här innehåller inte heller gluten. What? Så det är ju... Vad är det då? Den ser ju god ut. Mm, alltså, det ser jättenice ut. Nej, vad är det så god? Jag har aldrig ätit en glass med cookie dough. Och det är så verkligen deg. Ja. Oh, nej, det är ganska nice. Jag älskar inte cookie dough. Jag gillar cookie dough. Jag måste smaka på den cookie dough. Det blir för konstigt för mig. Alltså deg i glass, det förstår inte jag. Men gör man det, alltså tycker man om det, då tror jag att man tycker om den här. Det kändes ändå lyxig, tycker jag. Mm. Eller hur? Nice. Mm. Vi tycker ändå att den får väldigt bra betyg. Chunky chocolate chunk. Oj, den här var liksom helt annan. Wow. Det bara rinner. Wow. Den är väldigt lös. Kolla, Alvaro. Såsig. Den här var... Wow. Den här var nice. Jättegod. Den här var lite så här chocolate chip bitar i också. Mm. Det kanske hette så, någonting så. Ja. Jättegod liksom chokladsmak. Mm. Alltså om man jämför med de andra som vi har testat så känns det här liksom som att det smakar riktig choklad. Ja. Bra jobbat, Ed. Bra jobbat, Ed Ice Cream. Och jag börjar bli så fruktansvärt mätt. Jag har lite kvar än. Nu kommer vanilla. Jag har väldigt höga förväntningar. Just som du säger, förpackningen ser så sjukt lyxig ut. Och den ser fin ut. Alltså nu har jag stått fram en stund och det skulle... Ja, det här är den första som har bra konsistens, sådär glassigt. Mm. Alltså... Ja, den här var grym. Riktigt jävla bra. Ja, den här var grym. Alltså, det är vaniljbitarna. Mm. Alltså de krispar i munnen. Alltså såhär känns skitlyxigt. Mm. Och krämig glass, den är krämig. Mm. Den är inte för söt. Den här var fan grym alltså. Mm. Och konstigt att de failade med de andra grejerna. Och det var ju en som inte gillade. Nice. Det var jättegott. Jättegott. Mm. En av de tops. Mm. Verkligen typ 40 av 40. Okej, men då går vi tillbaka till Breish. Den där är den enda som innehåller gluten, eller hur? Ja, vetemjöl står det skitstort. Ja, men det är ju en allergen. Så men den innehåller också smör. Oj, kolla vad liksom, det känns som att alltså, hela glassen kommer rinna ut. Alltså, för det liksom ser du att den kommer typ rasa... Jag fattar. Vänta, lägg den mot... Kolla! Oj, vad jag är äcklig. Nej. Nej, okej då. Ja, men då provar jag den här. Ska du prova?
prova den där? Ja, ah, just det, för jag kan inte äta den. Mm. Mm, det smakar som så här after eight. Tänk mig så här, vet, när jag jobbar på demensboende och vi åt så här halvor av päronhalvor med så här after eight och vaniljglass. Ja, det var lite alltså, dessert, eller? Ja, och det enda som saknas är liksom ett päron. Mm. Så du menar att man skulle kunna servera det med päron? Mm. Alltså de här bitarna. Typ inlagt päron. Mm. Mm. Tänk att koka ett eget inlagt. Men är det ungefär? Nej. Det blir too much. Oh, den här var god. Härlig konsistens. Den var också nice. Var den god? Ja. Kan man jämföra den med Ed? Ja, du har den här mycket så här, fattigare typ. Ja, men det är så här fattigare vaniljsmak och det är så här, det man bara så här, slänger ihop glass där. Mm. Men alltså lite var... mer kärlek eller? Ja, men den här hade så här jättegoda, de här chocolate chip grejerna var jättegoda. Mm. De små kulorna som fanns i. Mm. Den här, vill du smaka den här? Mm. Mm. Eller hur god? After eight. Mm. Med bröder. Alltså jag tycker den här var kanoners alltså. Mm. Creamy chocolate. Okej, den här ska alltså vara krämig. Det står ju det på. Just det. Den här smakar mycket choklad. Ja, det är den. Den var god. Mm. Men den andra var godare. Vilken var vi tyckte var godast? Ed, va? Just det. Ed, chocolate chunk. Ja. Chunk. Ja, det var ju för att det var just chunky. Alltså just det var ju det som gjorde att den var god. Så god liksom. Liksom, Ed. Oh, den ena var väldigt lös. Ja, Ed var grym. Ed var grym när de på sina så här basic, kolla, du vet, så här, det står ju, det här måste ha varit deras första glass som släppte. De bara, fuck, vi måste, nej, det står I'm new. Vad konstigt. Mm. Och sen bara, vi hittar på någonting kul. Fan, det är mammas recept. Ja, nej men, hur ska vi liksom sammanfatta det här, Alvaro? Alltså av de veganska glassarna så tycker jag att den här är absolut godast. Håller du med om att den här är godast av de veganska? Ja. Ja. Och den här är ju också ekologisk, vilket jag föredrar. Och så att, alltså om Ed skulle bara vara ekologiska, alltså då skulle jag tycka att det var 42 av 40. Mm. Det är liksom det enda som jag känner, liksom. Men lyxig förpackning. Ja, snygga förpackningar. Alltså Breyers tycker jag ändå var liksom helt okej. Okay. Ja, den här Breyers var okej. Okay. Mm. Mm. Och den där, ja, alltså det var ju flera av dem som ändå var okej. Okay. Den här, Low High Low, tycker vi, alltså... Alltså det var ju helt enkelt, det var så fab. Mm, Magnum. Oj, jag blev smutsig runt hela truten. Men det här var ju jätteroligt. Ja. Eftermiddagsnöje. Kanske lite för många glassar, men... Kanske lite många glassar och väldigt sött. Ja. Alltså, kommer fast inte... utan var socker. Mm. Fast inte var socker. Tack för idag. Hej då!